sportchef idag. Jag hade han som tränare på gymnasiet. Och han spelade ju i HK Malmö då också. Så att han fick ju mig. Det var mest han som fick mig att börja i Malmö. Och sen så... Jag har inte ångrat det. Det har jag inte. Pappa spelade i alla sporter när han var yngre. Fotboll, handboll, basket, simning. Han gick på schack till och med. Och sen mamma spelade ju handboll och fotboll. Så spelade hon, var rätt duktig. Hon var med i skönlaget i handboll. Morsan jobbade här borta innan på Gustav. Så skulle jag gå hem. Och då så stannade ett par gubbar mig. Men annars, det händer inte så ofta. Det är lite skönt också att vara handbollsspelare i det syftet. Jag hade inte velat bli stannad överallt. Vi är ju ett av de lagen som har extremt mycket varianter. Vi har kanske en 7-8 spel per grej vi gör liksom. Man kan ju typ säga rundgång 3-3 och sånt. Och då så betyder det någonting annat. Så det betyder inte bara exakt en vanlig rundgång. Så då har man ju ett litet avtal med varandra hur man ska göra och sånt. Så man har ju hemliga ord i liksom. Eller tecken i själva spelen. Om man blir punktmarkerad, om du punktmarkerar mig, så gick man och tog vatten, så gav man den till motståndaren. Så bara sprang man iväg. Så vad skulle han göra med sin vattenflaska i handen? Så den testar vi på några gånger och lite sånt. Funkar den? Ja, en gång. En gång gick den hem. I wanna see LA treat me nice. Heard that people come then up and move. LA treat me nice. I'm not scared. Baby, what I got right here to wear. LA treat me nice. Heard about you. Heard that people come then up and move. LA treat me nice. No fear. I can make it anywhere. Ooh. Den som är tre år innan då får ju komma överens med mig. Ja. Så vi andra vet vad som händer också. Mm. Och med på alla jävla skott och skjuter ju hej vid. Ja, vi kör det gubbar.
de har bara gjort 10. Och de 10 ser ju 6 här helt sjuka grejer. Liksom. Ja. Jag, någon som är från kaféet och alltså så. Mm. Så bara fortsätt. Ja, det går inte ner sådär. Alltså, det, och så håll fokus bara, för det är så de spelar. Ja. De gör bara buggmål. Liksom. Ja. Jag tycker det är bra med att du får gå inåt. Du har inte bara en som gör avblock på dig. För då stoppar honom och du blir inte frikast. Då är det lugnt, men de rycker liksom avblock. Ja. Du får 3 ta över mitt. Mitten. Ja, jag är mitt överspelare. Bra killar, bra arbete. Ja. Det är någon där som vi springer lite på slutet, men vi jobbar som vi sätter liksom, vi står aldrig som och väntar på dem, men vi jobbar hela tiden. Håll ihop det. Vi tar heller något skott från 8 med en hand i bröstet än att vi ska vara ute på 9 och få dem enkla inspelen. Så det är jättebra. Och så bom bom täpp där som vi gör då. Vi ska fortsätta att springa killar. Och så kör vi. Yes. Stryk! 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 Stry